Jag heter Kjell Berlin då och jag är idag här för att prata om yttrandefrihet. Och det jag tar upp nu, det är ett ärende som jag blev anmäld, polisanmäld, för näthatsgranskaren, alltså Thomas Åberg då, personen som anmält mig. För, vad heter det, ofredande olaga integritetsintrång. Och jag har bestridit de punkterna. Och det jag har publicerat har mera journalistisk karaktär. Det vill säga, när han påstår någonting och jag hävdar motsatsen genom dokument, så vill jag påvisa att han ljuger. Du är alltså polisanmäld efter att du har publicerat information om Thomas Åberg då, eller näthatsgranskaren. Vad är det i detta som är kontroversiellt, anser du? För min del är det så här att när jag har gjort publiceringarna så är det ju mera så här, men titta här, så här var det ju faktiskt. När han säger någonting, djuren och jag har varit på tapeten många gånger. Och då är det så här att han säger att ja, han var sjuk så han svalt ihjäl. Och han vill framstå att det här skedde inom en, två dagar. Så dog djuren. Och då vet jag, eftersom jag då har haft lantbruk, nötdjur lever ungefär 30 dagar utan foder alls. Så det är inte någonting som man bara glömt en dag. Utan det är en försummelse under lång tid. Och när man då påpekar att en person har fått djur att dö genom att inte ge dem mat, så gör man sig skyldig till brott då alltså? Det gör det ju. Men nu är det ju så här, man kan ju hålla sig borta också. Precis som man gjorde i det här fallet då. Då stack han ju till Tanzania. Och därigenom hålla sig borta för åtal. Så han slipper ju åtal därigenom. För det går för lång tid. Så då kan jag vända tillbaka till Sverige och agera som annan person. Men är det okej att konstatera att någon har plågat djur ihjäl, även om det inte är konstaterat att man är en djurplågare? Nej, det är så, ordet djurplågare, först och främst ska vi bena ut vad det där begreppet kommer ifrån. Det är alltså ett allmänt uttryck, först och främst, som vi använder. Om vi ser någon sparka på en hund, så kallar vi det djurplågare. Och rätten, alltså rättsligt, så använder man också ordet djurplågare. Det är två olika forum man använder i. Så det är inte bara att det ska vara rättsligt, utan det har den här mänskliga faktorn som kommer in. Där vi pratar sinsemellan om en som grovt missköter sina djur. Anser att vara en djurplågare. Utan att man blir dömd för det. Men rättsväsendet har i det här fallet, när det handlar om näthatsgranskaren då, poängterat att det inte är okej att upplysa om de här sakerna. Nej, han har faktiskt hittills så är det när man har skrivit, de har skrivit dömd djurplågare. Och det har han ju inte blivit. Han är inte dömd djurplågare. Men där kvarstår ju fortfarande där tolkningen, det andra ordet. Djurplågare så att säga. Om man ska få använda det eller inte. Och de domar jag har sett så handlar just om dömd. Alltså det blir ju någonting klandervärt. Men då är det ju så här att den här personen säger då att vi ljuger, det är lögn och så vidare. Men jag vet inte om, jag är lite mer på offentliga dokument. Länsstyrelsen 2010, till exempel om vi tar djuren, så hade det ju foderbrist redan då. 2011 hade det också foderbrist. 2012 gjorde de ingen på platsen undersökning. Därför de hade för mycket att göra helt enkelt. 2013 kommer de igen. Så han har ju haft det under 3 års tid så att säga. Just de punkterna. Men sen har det många flera saker som handlar om, som folk retar sig på. Det är det här med att få statsbidrag. Han har ju då fått 2 131 000 av MUCF, som heter. Vad är MUCF? Det är en statlig myndighet som ger bidrag till de här typen av samhällsfrågor. Så du menar att staten går in och finansierar en verksamhet som näthatsgranskaren? Kan du berätta lite grann om näthatsgranskarens verksamhet? Vad går de ut på? Deras syfte och mål är att scanna av nätet, alltså kolla vem är som skriver hets mot folkgrupp. Saker så att säga. Och det är ju, hets mot folkgrupp är ju egentligen bara ett paraply för flera andra brott. Som det kommer där under så att säga att man döms för. Men man har ju gjort det som en sammanslagning. Då säger man hets mot folkgrupp. Och det är deras syfte att jaga folk då. Och då har det blivit en viss kategori av det svenska till största del. Jag tror att han har lyckats anmäla 2 icke-svenskar så att säga. Men det är, jag hävdar att språket hos dessa icke-svenskar är ännu grövre. Och ännu mer, alltså där de ska mörda oss och så vidare. Ska utrota alla vita och så vidare. Det är mycket grövre i sig tycker jag.
Menar du att det finns en större rasism mot svenskar idag än vad det finns tvärtom svenskar mot invandrare? Det vill jag påstå, ja. Alltså, om vi nu ser den rasismen som är uttryckt från svenskar är frustration många gånger. Alltså jag är frustrerad på att det fungerar på det här sättet. Jag är frustrerad på att de här våldtäktsoffren får lida så mycket. Och de flesta som har gjort det här är dock invandrare. Det har man ju slagit fast en gång. Att så är det. Och nu ska man göra en ny utredning. Där man ska se hur är det här med härkomst och så vidare. Och straff. Och det kommer ju Brå ta fram då. Det fick de ju arbetsuppgift till. Ja, jag vet inte vad jag ska säga mer om det. Polisen har ju valt att prioritera de här domarna på, eller de här så kallade brotten då på nätet, till exempel via hatbrottsenheten och liknande. Vad anser du om att polisen gör de här prioriteringarna? Jag har ingenting emot att polisen gör det de ska göra, så att säga. Däremot har jag väldigt svårt för de här jag är här, näthatsgranskar och den typen. Därför jag anser att det är polisens arbete att utföra de forskningar och granskningarna. Och då kan de hellre anställa några till på polisen som gör det. Än att vi ska ge pengar till privatpersoner som leker privatspanare på nätet. Som i sin tur skapar ännu mera frustration och ilska. Vi hörde ju under föredagen idag hur Biljana Martinovski blev brutalt hämtad av polisen på Arlanda. Och vi hörde också om hur Åsa Westerberg blev misshandlad i sitt hem av polisen. Hur har du blivit behandlad av polisen när det kommer till ditt arbete som journalist? Jag har faktiskt jag har inte haft någon problem faktiskt. Jag var vänlig och artig mot dem och de var vänliga och artig mot mig. Och det, vi kan ju säga så här. Det här låter lite ironiskt. När jag var inne på förhör så satt vi 2 timmar och fika innan förhöret och pratade om en massa skit. Så här, polis till käll så att säga, eller privatpersonen polis och sådär. Och det var lite löjans skimmer över det hela när förhöret började. Så nej, jag har inga större problem med polisen så. I vanliga fall brukar man få ett brev hemskickat som förkunnar då att man ska infinna sig hos polisen. Hur gick det till i ditt fall? I mitt fall så knackar de ju bara på dörren. Och säger att jag ska hämtas. Då har ju åklagaren beslutat att jag ska hämtas till förhör. Tror du att det här är snarare ett problem som ligger i rättsväsendet snarare än hos polisen då alltså? Det ska jag nog säga. Alltså, när man entydigt gör såna här grejer så slår det ju tillbaka på något sätt. I frustration och så vidare. Och nu vill jag få en antag att inte blir så frustrerad över just det då. Men jag vet att många människor känner sig kränkta med att bli alltså, brutalt hämtade. Alltså, fysiskt slit i kroppar och blåslagna och sådana saker. Och DNA-topsas och så vidare. Så DNA-topsning är kränkande i sig, så att säga. Och jag tycker redan där ska man ju tänka sig för när man gör dem. Även om det finns fängelse i straffskalan så anser jag att man ska tänka sig för. För det här är ju någonting som är datalagring. Och det är inget brott som sker på stan. Jag är ingen rånare, jag är ingen misshandlad människa så där springer och slår folk på stan. Utan det här är ju någonting som sker i en bostad med dator. Blev du själv topsad? Jag var själv topsad, ja. Jag hade ju ingenting emot det heller. Så det liksom påverkar inte mig som person i det fallet. Utan jag bara noterade så att säga att det har inte någonstans där de kan hitta någonting. Biljana Martinovski blev topsad trots att hon inte hade fängelse med i straffskalan. Hur ser det ut i ditt fall när det handlar om ofredande och det där andra? Ja, där finns det ju fängelse i straffskalan. Och det räcker med 6 månader att det finns det med i straffskalan. Och i hennes fall så ändrade man ju då rubriceringen på brottet för att få mer fängelse i straffskalan. Så var ju det som hände. Så om du är anmäld för ofredande, på vilket sätt har du ofredat då din motpart, näthatsgranskaren? Det som togs upp i förhöret var ju då en mappsystem med 22. Alltså jag tog en bild på där jag skulle ta backup på mina mappar som rörde Åberg i det här fallet. Då. Och det var ju då ofredande. Och jag skrev ju humor i det hela, att jag kommer att göra en bok eller något sånt där. Så ofredandet består i att du har samlat offentliga dokument och erbjuder dem för allmänheten? Nej, det var nästa punkt så att säga. Det är 2 bitar. Jag har ju även gjort så här. Jag
gjorde vid ett tillfälle så skrev jag så här att jag vill kolla om han har anmält mig till tingsrätten. Så då kollade jag med tingsrätten och det hade han inte. Men då säger jag så här, du får gärna anmäla mig för åsiktsbrott. Det var liksom åt det hållet som det var. Och jag är lite kaxig när det gäller det. Men normala människor bryr sig inte om sånt där utan de går vidare. Men det gör inte Åberg. Han fastnar i det här. Tyvärr. Vanligtvis så är ju ett ofredande att man förföljer eller att man är väldigt mycket på och stör ordningen hos en medborgare till exempel. Mm. Hur motiverar rättsväsendet att du har ofredat nätalsgranskan? Endast genom Twitter-konversation. Och sen har jag då svarat på, eller vi har ju kommunikation via mail där jag har ställt frågor. Som journalister gör. Alltså, vill du kommentera det här och så vidare? Vilket han inte vill. Men det är upp till honom. Men jag ser ingen ofredande än så. Jag har, även om jag har hans telefonnummer, jag har hans boende, jag har allt. Så skulle jag kunna göra ofredande på det sättet. Men du har inte ringt hem till honom upprepade gånger? Nej, aldrig. Aldrig ringt. Jag talade ju med en jurist som sa att ett Twitter-meddelande eller ständigt återkommande Twitter-meddelande inte kan klassificeras som ofredande eftersom man som mottagare av den här informationen kan blockera olika konton. Vad tänker du om det? Jag kan säga så här, jag tycker också att det är konstigt att jag vet ju i det här fallet att han har blockerat mig för att inte jag ska komma åt och skriva på deras sida och sådär. Och på det sättet så har man ju diskvalificerat sig tycker jag till hans kommenterade om man blockerar bort sig själv. Jag blockerar aldrig människor för sånt utan jag skiter och läser helt enkelt. Det är min medicin. Men eftersom man då går in på mitt konto det, och lusläser så är det snarare tvärtom. Då är det med en förföljelse med gången. Och det är samma sak när han tar bilder ifrån min Twitterkonto som är privat så att säga, till att publicera på deras sida. Då är det nämligen så här, upphovsrätten har han struntat i fullständigt. Du har upphovsrättsskydd till dina bilder? Ja, det har jag. Har du talat med åklagaren i det här fallet och ifrågasatt hur du kan få ett brott rubricerat som ofredande emot dig när man i själva verket kan blockera de här Twitterinläggen som du gör? Nu är det ju så här, jag har ju valt att, jag berättar inte allt här heller. Utan jag har ju sparat på massor med information som jag tänker använda senare. Och det har jag lämnat i förhören. Det är korta svar och konkreta svar. Där de kan hitta information om de vill hitta den och så vidare. Där, alltså utbrottskällan. Däremot så får de ju problem att använda ljudupptagningar och sådana grejer emot mig. Eftersom det är källskydd på det. Så ja, jag ser fram emot att ha den diskussionen faktiskt i en domstol. Är du hoppfull om att du kommer att frias från de här anklagelserna? Man går alltid in och vara hoppfull. Alltså, varför ska jag lägga ner mig? Det gör jag inte. Utan jag går på. Jag känner mig att jag kommer att vinna det här. Och när jag har jurist och advokat och det som säger att man kan inte heller se något brott begånget. Så måste jag förlita mig på det. Och jag måste ju leva därefter. Sen kanske domaren i sig, första tingsrättens förhandling, säger att jag är skyldig till någonting. Det är jag inte heller rädd för. Utan det kommer ju överklagas i sådana fall. För det här är ju det. Vart får jag posta som journalist? Eller det spelar ingen roll, det behöver inte vara journalist. Vart får jag posta sådana här offentliga delar? Får jag göra det på Twitter? Får jag göra det på Facebook? Får jag göra det bara i dagstidningar? Etc. Det blir en sån diskussion. En annan fråga som kan uppstå är ju om det här är information som näthatsgranskaren själv har gått ut med. Att du då vidarebefordrar den här informationen. Vad skulle det kunna innebära om man inte får vidarebefordra information som redan är publicerad? Vilket samhälle skulle vi då ha? Mm, då har vi inget upplysningssamhälle längre. Då är det liksom gamla kommunistvärlden där vi blockerar sanningen. För är det så att vi förhindrar människor att tala om vad andra har skrivit och så vidare. Då inskränker vi faktiskt vår rätt till samhället överhuvudtaget. Då är det staten som ska styra allt. Och det samhället vill inte jag ha. Upplever du att samhället tar kliv i den riktningen? Det tycker jag, det kanske inte är så fullt så att säga, men det tas i den riktningen. Och man hör ju fler och fler utsagor som är helt otroliga när det gäller yttrandefrihet och sådana saker. Och där tycker man ska sålla en hel del bland det man så kallar anmäler. Därför många gånger så är det känslouttryck. Här och nu är jag frustrerad och skriver någonting. Kanske inte genomtänkt.
men det är yttrandefrihet likt förbannat.